Hemmet, ja. Men nu har lilla Pippi bestämt att hon ska stanna kvar i Villa Villekulla. Vad säger ni om det då? Men vi ska väl prata inte så mycket smörja. Fröken? Ja men Pippi, nu följer du med. Alltså, jaha, tack snälla, det är nog inte min storlek. Ha. Ja men Pippi! Klang! Oh. Kling, ja. Ja, självklart. Pippi Långstrump, nu följer du med här. Ah, packat och klart. Ja, men så bra, då går vi ju då. Ja. Adjöken! Adjö! Kling, Klang, hon är ju kvar. Hon är ju kvar. Hör nu, Pippi Långstrump. Nu får du vara slut på dina dumheter. Nu följer du med fröken Bryselius och det är tvärt. Nej, tvärt. Tvärt. Ja. Var nu förståndig, Pippi lilla. Ett litet föräldralöst barn måste ta som hand. Börja inte med det där döda snacket nu igen. Jag är inte föräldralös. Pippi lilla, ljug inte nu. Ja, ni hör ju hur hon är. Hon inbillar sig att hon har en mamma som är en ängel i himlen och en pappa på en ö i Söderhavet. Påstår du verkligen det? Anteckna, Kling. Självklart, då ska vi se. Mamma, ängel, pappa på en ö i Söderhavet. Nej, jag har ingen pappa på en ö i Söderhavet. Visst inte? Men det har du ju sagt hela tiden. Hon bara ljuger och ljuger. Så då har du ingen pappa då alltså? Ingen pappa. Joho! Har en pappa. Du gör mig tokig. Gör mig tokig. Nej, Kling! Du har ju själv sagt att du har en pappa på dig. Ja, jag har en pappa. Försök att fatta det. Men inte på en ö i Söderhavet. Ah. Ja, så inte det. Nej, vad är han nu då, din pappa? Ja, i himlen kanske. Nej, inte i himlen. Inte i himlen. Uppe i skorsten. Uppe i skorsten. Va? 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 Uppe i skorstenen. Ja, ni hör ju hur hon är. Nu säger hon att hon har en pappa uppe i skorstenen. Ja, den ungen är ju inte klok. Nej. Tror du inte vad jag säger? Tror du inte att jag har en pappa uppe i skorstenen? Nej, jag tror inte du har en pappa uppe i skorstenen. Och inte någon annanstans heller. Ingen pappa. Nu följer du med här, Pippi. Ja, just det. Långstrump. Nej, men fröken. Eller fröken Långstrump. Lyssna på fröken Bryselius. Lilla Pippi. Lilla Pippi. Vem är det där då? Måste jag ha för min mage tom. 15 pirater och 15
Majestät! Det här är världens bästa matroser! Kan ni ge det på Pippi? Kapten Efraim Blomstrump, mycket angenämt! Ja, så då har du en pappa i alla fall. Ridolf. Ja. Angenämt. Åh, det ska bli skönt att få dig ombord igen, Pippi. Jaså? Men ni ska åka? Ja. Nej, nu vore det synd att kapten Långstrump ska försvinna ner till Söderhavet med sin lilla flicka. Vore det inte trevligt att stanna här i Villa Villekulla? Nej, någon gammal sjöman passar nog inte här i stan. Oj! Har ni seglat mycket? Jag kan inte berätta något från de vida haven. Oj, oj. Pippi! Pippi! Ska vi inte ta och berätta om gamle Fabian? Ja! Om sjörövarfanten! Ja! Är min sanne och särdens kar. Kring alla hav han far och far. Så är jag det littan dig. Hör du var yrket kassan bra. Det är bara och ren allt ha. Och ni som fappen gillar jag. Så är jag det littan dig. Men då vad står på? Fappen blir plötsligt blek och grå. Oj då, vad står på? Oj, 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 oj. Fläsket till närmaste ö. Så det är sant att ni blåste i sjön, kapten Efraim? Så sant som det är sagt. Jag såg det! Men kapten Efraim, vad hände efter det? Jag menar, efter att du flytt land blev kung? Ja! Vad gjorde du på den där ön hela dagarna? Ja, om förmiddagarna så regerade jag. Om eftermiddagarna så byggde jag på min båt. All man på däck! Aj, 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 aj. På mitt skrubba däcket! Annika, hissa segel! Spela trumman upp i utkiken! Pippi, tid att lätta ankar! Kapten Efraim,
Har du verkligen sådana stor båt du byggde? Nej, det var förstås bara en liten segelbåt. Va? Ja, men det tog ju väldigt lång tid att få allting färdigt när jag var tvungen att göra allt alldeles ensam. Då tar vi den här istället. Ja. Ja. Det här känns mer bekant. Och med ens satt jag kurs mot Surabaya. Bom! Oj. Och vi seglade i dagar och nätter. I dagar och nätter. I dagar och nätter. Klang, fröken, de sover nu, kan vi paddla ifatt dem? Nej, men Kling! Nej, men fröken. Paddla, Klang! Ja, paddla. Ja, men hopp i här då, fröken, ja. Så hinner vi nog ikapp. Så i farkosten, så nu är vi på väg. Ja. Men så, mitt ute på havet, plötsligt en natt, tyckte jag att jag hörde någon som ropade. Va? Vet ni vem det var? Vem var det? Kalle Theodor! Nej, Kalle Theodor! Precis, Kalle Theodor! Vet du vem det är? Minns du en sjöman för länge, länge sedan? Minns du hans namn var Kalle Theodor? Aldrig så ser du den sjömanen igen. Han vilar i havet, Kalle Theodor. Men en storm att kan fröken, vi... Nej, vad är det här? Vem är ni? Hallå där. Ni förhäxar mig. Vilken skägg ni har. Jag heter Klang. Alldeles för dö. Skeppet har seglat Kalle Theodor. Och därför så vilar han nu i sin grav, vaggad av sjöres Kalle Theodor. Men en stormnatt kan du höra någon som ropar hej på. Ifrån havets djup nu är det så? Ja. Land i sikte! Surabaya! Och ni kan tro att jag blev lycklig när jag äntligen fick se Surabaya. Och kan ni gissa vad det första var kapten fick syn på när han steg i land där? Ja. Min älskade skonare Hoppet Hossa! Ja, men kapten, vad mer såg ni? Ja, min trogne Fridolf som stod vid relingen och vinkade av alla krafter. Ja, alla krafter. Bravo. Ja, så jag återtog befälet över Hoppet Hossa. Ja. Oj. Ja. Och nu är vi här. Men, det blir något av det. Blir det det? Grattis, Kling. Det blir något av mig. Sitta, vad är det? Vad är det, lilla barn? Jag måste bara känna att det verkligen är sant. Att jag inte bara drömmer som jag brukar göra. Känn på den kalla nosen. Den är ingen dröm. Och nu ska vi aldrig skiljas mer. Nej, aldrig mer! Och nu ska vi fira. Ska vi fira så det bara brakar hela lilla Villekullan! Ja! Här kommer Pippi långt.
sett min apa? Har du sett den fina lilla apa? Har du sett herr Nilsson? Ja, han heter faktiskt så. Har du sett min villa? Min lilla ville kulla villa. Och vill du veta varför villan heter så? Där bor ju Pippi Långstrump. Tjola hopp, tjola hej, tjola hoppsan sa. Där bor ju Pippi Långstrump. Ja, där bor ju faktiskt jag. Det är inte illa. Jag har ju apa, häst och villa. Kapsigt full med pengar. Är det också bra att ha? Kom nu alla vänner, varenda kompis som jag känner. Nu ska vi leva loppar. Tjola hej, tjola hoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump. Tjola hopp, tjola hej, tjola hoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump. Ja, här kommer faktiskt jag. Här kommer Pippi Långstrump. Tjola hopp, tjola hej, tjola hoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump. Ja, här kommer faktiskt jag. Ja! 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 Ja!